helt fantastiskt. Helt underbart. Det är mycket viktigt. 3 pinnar och en hållen nolla. 1-0 seger är alltid härligt. Känns som du missar någonting där också. Ett avgörande mål. Ja, precis. Det är inte så ofta man gör mål. Så det var kul och härligt att få sätta dit den. Ett viktigt mål för matchen också. Vad säger du om matchbilden som den var idag? Matchbilden är väl att AFC har mycket boll. Och vi sticker upp med farliga kontringar i första. Ibland kanske vi går fram lite för fort. Och vi får lite korta anfall. Sen i andra halvlek så ja, det blir en hel del försvarsspel. De har mycket boll och trycker ner oss, men vi försvarar med allt vi har. Och tittar man på de omställningslägena vi har i andra halvlek så kanske vi kunde ha gjort något fler mål om vi hade varit lite vassare och skarpare i de lägena. Men du var inne på det, en stark defensiv insats. Stor uppoffring i försvarsspelet. Måste kännas skönt att få hålla nollan då också. Ja, men absolut. Vi fick slita hårt. De hade mycket instick och många inlägg som vi försvarar. Och William längst bak gör det bra. Han räddar allting. Och ja, vi sitter ihop som en bra enhet och håller dem från de kanske absolut farligaste ytorna. Och ett vackert firande efteråt med både glädje och hyllningar till Martin. Vad finns det att säga där? Med mycket känslor. Man har slitit ut en 90 minuter här på plan och mina och många allas därinne, många tankar går till Martin och hans familj och det han går igenom. Så det rinner över lite och kommer allt ut och jag vet att han skulle vilja vara här och vara med på plats och han kämpar hårt. Så den här segern var för honom och för hela ÖSK-familjen.